Och det är hemmalaget Södertälje som vinner uppkastet och sätter igång matchens första anfall. Garcia till Palmblad, sen in under korgen där Alexander Lindqvist ger tillbaka till Palmblad och får en helt öppen trea. Och den sänker han med lätthet. Och så långa kliv ifrån den hetaste av dem alla just nu, Alexander Lindqvist. Marcus Tajus med 2 poäng. 5 sekunder kvar. Lindström håller i och lär gå på skott själv då. Går mot korg. Svårt skott och den lägger han i. Och det är ju hemmalagets match hittills. Allting studsar i. Hilliard bara 2 poäng hittills. Ny 3-poängsförsök från ett ganska långt håll från William Gutenius som sätter sin andra trea i matchen. Och så är det enkla poäng för McGarity när han serveras. Han var det väldigt läckert när med vänstern. Tajus som fångar den målen med lite problem. Går på korgen själv. Offensiv retur. 2 poäng Fitzpatrick. Gör hemmalagets 57:e. Får se om det blir ett sista bra skott här. Ja, helt öppet. Och avståndet är 20 när Fredrik Andersson gör första halvlek sista 2. Så det kan jag hade där under korgen. Borde man ju såklart utnyttjat. Istället Hilliard då, som var just den som försvarar under korgen, som serverar Fredrik Andersson. Till Lindqvist. Till Garrity. Och 2 poäng. Riktigt läge. Och så svarar man direkt då i gästerna. För sitt Södertälje. Nu då Fitzpatrick med en trea som sitter. Och nu går det Borås väg. Palmblad, svår trea, sätter den. 15 sekunder kvar. Ludvig Johansson kan ta en öppen trea. Gör inte. Låter tiden gå. Sen blir det en öppen trea som sätter och sitter av Jakob Sigurdsson. Garcia. Och fin liten aktion av Austin Barnes. Inte Fredrik Andersson utan Simon Gunnarsson. I alla fall, Palmblad sätter 3 poäng. Fortfarande ingen Taje som blev utbytt med skada. Och en läcker pass. Har 8 sekunder på nytt då att gå till attack. Garcia gör det och lägger i. 99 poäng nu för Södertälje. Och Södertälje för tredje matchen i rad då. Har en hittills perfekt basketligasäsong.